Jag heter Per-Arne Karlsson och jag som har PA:s lantmaskinservice här i Kumla. Och idag har vi fått hit på våran hindersmässa, har vi fått hit den här Deutz TTV 7250 som är en steglös traktor på 274 hästar. Och den har ju nu blivit vald då på grund av att den har så många bra egenskaper som alla journalister har tillsammans kom överens om att det här var årets grej. Och det är väl på grund av att den har ju en så bra manöverduglighet. Han är steglös och han har framförallt lätt manövrerad. Han har en hytt som är bra komfort och lätt manövrerad i hytten.